Nej, men så har det varit i flera år att Vänsterpartiet samlar flest på första majtågen i de stora städerna och på första majmötena. Vi får in rapporter från Göteborg och Malmö och Norrköping om att det ser ut att bli så år också. Och jag tror att det beror på att många ser att ska man ha jämlikhet och förändring så ligger det på en stark vänster. Du kommer leverera en nyhet idag också. Vi har fått en försmak av det här på en pressträff alldeles nyligen. Vad innebär detta eller vad är det för nyhet? Ja, vi vill att man ska införa en avdragsrätt för avgifter till A-kassan. Det innebär att fler kommer att få en försäkring mot, alltså, som ger dem ekonomisk trygghet i arbetslöshet. Och det är otroligt viktigt, både för att man inte ska bli fattig då och för att hålla uppe lönerna. Vi har redan fått igenom en avdragsrätt för fackförbundsavgifter. Den genomförs om någon månad. Och nu vill vi ta ett steg till för ett jämlikare Sverige. Under 4 år har ju Socialdemokraterna och Miljöpartiet suttit i regering och ni har ju haft ett budgetsamarbete. Varför har ni inte tryckt på den här frågan tidigare? Så vi har fått igenom 90 reformer och det var svårt att få igenom det här med avdragsrätt för fackförbundsavgiften. Vi bedömde att det var det som var möjligt att göra då, men nu går vi vidare och går det bra i valet så kommer vi att driva igenom det här i höst, hoppas vi. Stefan Löfven har ju också, han levererat en nyhet under förmiddagen, höja pensionerna upp till 600 kronor per månad för 6 av 10 pensionärer i Sverige. Vad tycker du om den nyheten? Jag tycker att det var på tiden, det behövs verkligen. Vi har ju tagit upp att vi vill höja garantipensionen flera gånger i budgetförhandlingarna och då har vi fått ett nej. Men jag välkomnar att nu före valet så verkar de vilja satsa på de som har lägst pension och det är något som vi verkligen stöder. Men det här är något ni har tryckt på alltså, menar du, i budgetförhandlingar? Ja, vi har tryckt på att vi vill höja garantipensionen som går till de som har lägst pension. Nu väljer de en delvis annan modell, men det viktiga är att alla de hundratusentals, framförallt kvinnor som har så låga pensioner, att de får fler hundralappar i plånboken varje månad. Det är ju inte bara Socialdemokraterna och ni i Vänsterpartiet som demonstrerar nu på 1 maj. Vi har ju både i Ludvika och i Boden så ser vi och följer Nordiska motståndsrörelsen som lockar hundratals personer i båda orterna. Hur reagerar du på det? Det är i grunden en provokation. De vill ju påminna om hur nazisterna mördade arbetarrörelsen på den tiden. Att just därför de demonstrerar på 1 maj, precis som de demonstrerar på Kristallnatten ibland. Jag är säker på att motdemonstranterna kommer att vara mångfald fler. Att det blir fredliga och mäktiga demonstrationer mot den här, ja, mot den här avskyvärda politiken som nazisterna står för. Du valde att tillbaka till det här tåget och du valde att gå med din dotter i täten. Kan du berätta om det? Nej, men min dotter Karin är ju själv politiskt engagerad, feminist och står till vänster. Det var väldigt kul att hon ville gå med och demonstrera på 1 maj. Jag gick med henne första gången för 29 år sedan. Då låg hon i barnvagn.